Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till ännu ett nytt avsnitt Hello Neighbor 2 Alpha 1. En ny uppdatering har släppts till det här spelet för att rätta till en hel del buggar så spelet flyter på bättre. Men man har även fixat de här glitcharna man kunde använda sig av för att fuska. Och vad en del av de här förändringarna är, det ska vi alldeles strax kika på. Och givetvis så ska vi flyga drönare. Let's go! Nu har jag i förväg fixat en hel del saker som nyckeln, jag har låst upp låset och allt det här är bara för att spara in tid. Vi ska ta och skicka iväg den där nyckeln för jag vet att kråkan älskar nyckeln. Jag tror han kommer springa och ta mig i nyckeln. Ja, det spelar ingen roll. Vi ska in i vanen där vi har alla prylar. Vi har lite godsaker här men vi ska ha kamera och monitor. För någonting som jag inte har, det är kofoten. Och kofoten kan man inte fuska fram som tidigare. Förut så kunde man bara ta... Whoops, jag måste nästan gömma mig här. Förut så kunde man ta en låda eller någonting annat och kasta på dörren. För att... ja, så att den helt enkelt gick upp. Så provar vi det nu. Så bam, händer ingenting. Jag ska sätta upp kameran där också. Så. Nu måste man använda kamera och monitor för att se när kråkan slår in koden. Och koden är inte 3841 som den var förut. Jag tror att det var det. Utan nu genereras det en ny kod för varje spel. Så man måste se vad koden är. Och jag tror att om jag bara trycker lite grann här så kommer han komma. Nej, whoops. Han ser mig där. Jag tror att han ser mig. Jag sticker ifrån. jag har testat att trycka på panelen och se om han... står han där nu? Det gör han ju. Vart tog du vägen nu då? Ah, du där. Okej, okay, det är inget bra. Då går vi därifrån. Det finns... vi ska kolla på tre sätt. Ett sätt är en 100% win. Men ibland om man trycker på panelen så går kråkan dit och så trycker han på... åtminstone en siffra. Men man måste ju ha fyra siffror. Så det är inte en jättebra idé. Det andra sättet som faktiskt kan funka... som jag inte riktigt har fått att funka till 100%. Oops, nu var han där. Det är att vi ska hämta en veckaklocka. Vart är kråkan nu då? Det vet jag inte. Vi ska hämta veckaklockan. Vi ska ta oss upp här. Vi ska ta oss till sidan av huset. För den här veckaklockan ska vi aktivera och kasta in i rummet där kofoten är. För då kommer den här veckaklockan ringa. Kråkan kommer och kolla. Men vad är all sin dag? Vad är det där? Oh my god, han är så... han är så sjukt klumpig. Vad håller du på med? Nej. Okej, okay, då funkar inte det heller. Jag tror att det var för att han ramlade som han inte ville slå in några siffror på dörren. Då får vi helt enkelt göra... Han står i för sig där. Vi kan se. Ska du trycka in någonting? Nej, den där ettan har jag tryckt in. Nu har han buggat ur. Vänta, app, app, app. Fyra. En siffra. Nio. En till siffra. Ettan. Okej, okay, det är en siffra till. Nej, men titta! 4919, det är koden. Det funkade. Sjukt nice. Även fast han spassar ur så börjar det hälla till. Varför håller ni bensin för? Okej, okay, då vet vi att koden är 4919. Men jag ska ta och visa det sista sättet som alltid funkar. För den här, det här med veckaklockan, det funkar inte alla gånger. Se mig då. Se mig, okej, okay, nu ser han mig. Whoops, det var fel. Man måste få kråkan att se en. Och så vill jag gärna att han ska vara här uppe. Är han uppe? Nej, det är han inte. Vart är kråkan? Han måste vara på övervåningen, annars funkar det inte. Jag hoppar in här. Kråkan! Nu kommer han. Sådär, nu ser han mig. Så, då gör vi så här. Hoppa hit. Om man hoppar till avsatsen... Whoops! Om man hoppar till avsatsen här... Då kommer kråkan gå till panelen. Och skriva in koden. Vart har han nu? Nähä, det vill han inte. Det här är egentligen den lättaste vägen att få kråkan att skriva in koden.
Nu kan det vara så att han, eftersom att han redan har skrivit in koden en gång, så kanske han inte gör det igen. Strunt tacksamma. Nähä, jag måste slå koden givetvis. Men om man då ställer sig på kanten där på hustaket, så då har det funkat hur bra som helst att han går och slår koden. Jag vet inte riktigt varför han inte vill göra det nu. Det kan ju i och för sig vara på grund av att han har redan slagit in koden en gång. Men då ska vi se. 4, 9, 1, 9. Så, då öppnar vi den. Och så stänger den där. Inte att han ska se mig. Jag tror att han vet att jag är här. Han vet att jag är här. Whoops. Då skyndar vi oss här och tar sig ifrån. Nej, det funkar inte. Någonting som är väldigt nytt med plankorna är att man måste stå väldigt, väldigt nära plankorna för att man ska kunna komma åt dem. Vilket har då inneburit ett problem när man ska ta sig upp. Okej, han ville fortfarande inte... Okej. Han ville helt enkelt inte se vart jag var. Nu kom han där. Jag hoppar hit. Det jag behöver nu, det är ju framför allt... vad behöver jag? Kofoten behöver jag inte. Det behöver jag visst. Kofoten är jätteviktig. Herregud. Jag behöver ha en till kamera. Jag måste hämta en till kamera. Jag tänkte att vi ska ta och sätta ut kameror på fronten. Jag har fått en hel del kommentarer som vill att jag ska ha kameror här ute. För att när det blir skiftbytet så vill man att jag ska kunna se när bilen rullar fram. Men problemet är att när man har en kamera, när man aktiverat den, så man tittar i en kamera, då kan man inte röra på sig, så att det går inte. Men jag tycker ändå att vi kan ta och hämta två kameror bara för kul skull. Vi kan i och för sig ta den som är där inne också, då är det tre kameror. Så det går inte att röra sig samtidigt som man håller i en kamera. Så att på det sättet kunna se när bilen rullar fram, det funkar inte. För när man tar den här dräkten, som vi kommer göra om en liten stund, då aktiveras en ny scen. Så att det går inte hålla i kameran, titta genom den, eller titta genom monitorn genom kameran och ta dräkten samtidigt. Det funkar inte. Något skräp i halsen. Jag fick en kråka i halsen. Det fick jag också. Hej. Sådär, då har vi fixat. Det är en till kamera jag behöver nu. Jag tror att jag tar den. Står han fortfarande där och trycker? Åh, hej. Kråkan, är det fortfarande där och trycker? Är han in? Han är inne! Han har stängt in sig själv. Okej, det är ju en fördel för mig. Så, yank. Då yankar vi den. Då har vi tre kameror. Då tycker jag att vi sätter en kamera här. Sen skulle vi kunna sätta kanske en kamera där kan vi sätta. Och så sätter vi en kamera på kylskåpet, bara för att det är kul. Så där. Nu återstår det en liten rackarns sak, och det är ju att vi måste få bort plankorna där uppe. Tidigare så har man kunnat stå här och hoppa och ta tag i plankorna. Man ser att animationen funkar, men det händer ingenting. Och det här är egentligen på grund av att man måste vara... nu kommer han här. Ajabaja. Man måste vara mycket närmare plankorna för att kunna komma åt dem. Så jag ska hoppa upp här. Kom igen nu. Hej. Så, tack. Och hur gör man då? Jo, man ställer sig på kanten här. Och så får man vara väldigt, väldigt, väldigt försiktig att inte trilla ner. Oj, oj, oj. Sådär, lite till. Nu, några nu. Nej, jag måste ändå lite närmare. Sådär, nu. Nu är jag tillräckligt nära. Nu ska vi se om det går att ta... Den plankan kan jag ta. Kan jag ta den här plankan också? Nej, jo, nej. Det kan vara så att det måste gå på andra sidan. Om jag inte lyckas få tag på den här. Alltså nu är jag så nära. Jag är så nära plankan. Det är helt sjukt. Snälla. Funka för mig. Nej. Det går inte. Jag måste ta mig till andra sidan. Hopp. Så. Och hej. Hej. Jag vet inte riktigt varför. Alltså hur pass nära man kan vara egentligen. Men uppenbarligen så är det ett jätteproblem. Att man inte kan vara för långt ifrån. Så.
om jag nu står på den här sidan så bör jag kunna... Whoopsie-daisy. Då bör jag kunna nå den andra. Ah, kom igen. Nu missar jag där. Då bör jag kunna nå den sista plankan. Whoops. Så, hej. Hoppas bara inte att han vill... Alltså det här är inte bra. Jag vill inte att du ska vara här och störa mig medan jag håller på med de här sakerna. Jag vet att det är ditt hus. Där står han. Ah, han kanske fastnar lite grann. Nå det nu. Nu, äntligen. Så, då har vi nått den plankan. Nu kan vi ta oss in. Vi kan strunta i den. Den här vill jag ha kvar. Jag tar och jag flyger och hämtar. Jag tar en helikoptermössa och hämtar den sista saken. Eller de sista sakerna, det är drönaren. Det här är jätteviktigt. Så att vi kan med drönaren åka runt och snoka lite grann efter att vi har hämtat dräkten. Om jag landar på min safe zone. Sådär, nu gick han in. Det är bra. Då tar vi tar den och sen så... Jag vet faktiskt inte om det går att flyga in. Det kanske man kan göra. Men jag vet i alla fall att man kan fortfarande hoppa in så som man kunde göra tidigare. Vi ska se om det funkar. Åh, hej! Hej. Nähä, funkar inte det. Hej! Nähä. Ja, det verkar inte funka. Nu funkar det. Jesus. Sådär. Då har vi tagit oss in. Nu är han där och håller på att dola. Det vi ska göra nu, det är att plocka fram bilen. För om jag plockar fram monitorn nu, så kan jag ju inte... Jag kan inte röra mig. Vänta, var den där på sniskan? Han har puttat ner min kamera. Vilken rackare. Det här är kameran som är där. Det här är kameran... Det är den på... Aha! Han har fixat bort en kamera. Jag har bara en kamera. En ligger på backen. Vilken rackare. Jag kan inte röra mig när jag har monitorn, vilket är jättesynt. För så fort jag tar den här, då kommer allting förändras. Jag hör fortfarande musiken. Det är i och för sig lite spännande. Kan det vara så att det finns en kråka här ute? Vi måste kolla. Vi tar och skickar ut drönaren. Och så tar vi monitorn. Och så sticker vi iväg. Whoops! Smälld av dörren. Det här är så nice. Det här är så nice. Kan vi se kråkan här någonstans? Jag tyckte att han var här. Det hade varit så spännande om man kunde få se kråkan. Nu kan jag inte åka för långt. Jag kan inte ta mig in där. Okej. Okay. Hur långt kan jag ta mig? Jag är ganska nära. Den har hyfsat bra range i alla fall. Ingen kråka här. Det här är en liten spännande våning. Whoops. Kanske ska åka upp lite grann. Aj, aj. Lugn och fin. Vad har vi här? Ingenting, okej. Okay. Ingenting där. Tänk om det hade varit någonting spännande där. Nu tror jag att det är alldeles för tight utrymme för att den ska kunna ta sig hit. Och den här drönaren kan inte plocka upp saker. Än i alla fall. Vad har vi här nere? Vi kan göra och kolla. App. Nu hör jag att det börjar bli ont om räckvidd. Då ska vi gå och kolla på grannen. Och ska vi kolla på den mystiska mannen. Vi kollar på den mystiska mannen först. Jag kommer till dig. Når jag han förresten? Är han för långt bort? Ah, han är precis på gränsen. Det är så sjukt nice att vi kan ha den här drönaren och bara fara hit och snoka. Det är så nice. Vem är den mystiska mannen? Jag nu börjar pipa. Jag vill inte åka närmare. Här har vi Mr. Peterson. Grannen. Ska jag åka och kolla dig rakt i näsan? Han gör ingenting. Alltså det är så nice. Det är så nice att man kan använda sig av drönarna här ute. Här har vi Mr. Petersons bil. Vi åker upp lite grann. Den är helt trasig. Whoops. Vänta, kan man åka in i bilen? What? Har han någonting i bagageluckan?
Nej, ingenting i bagageluckan. Tänk om det hade legat någonting där i bagageluckan. Så sjukt spännande det hade varit. Där har vi mig. Och som sagt, det är så otroligt många teorier som åker runt. Men jag är lite lur på att om grannen inte är kråkan, så finns det alltid en chans att grannens son är kråkan. För man ser ju att grannen är ju uppenbart äldre. Så det kan vara att hans son har blivit helt crazy. Efter att han flydde huset så har han blivit helt galen. Och Mr. Peterson försöker få bukt med honom på något vis. För Mr. Peterson, han var ju trots allt... han var ju... vad ska jag säga, designer och ritade såna här nöjesfält eller nöjesparker. Och det var ett av nöjesparkerna som han jobbade på, eller om han hade ritat hela, som hette någonting med the Golden Apple, därav det gyllene äpplet. Men tydligen så hände en olycka där och han fick sparken och blev tokig. Och sen till som ett plus på det, när hans fru dog och när hans son råkade putta ner hans dotter från taket, och så blev det kex och kaka och alltihop. Så det kan vara att sonen är kråkan som också blivit galen. Jag vet inte, det finns så många olika teorier. Men jag tycker det är sjukt spännande, det är sjukt coolt. Och jag hoppas att man får veta mer när det här spelet väl släpps. Jag ska ta zooma in på Mr. Peterson. Får en riktigt trevlig ansiktsbild. Han ser lite galen ut. All right, men som sagt, det här är slutet för denna lilla episod. Tack så mycket för att ha tittat. Glöm nu inte bort att lämna en stor tumme upp, skriv en kommentar och lägg en liten prenumeration på kanalen med Slashdick om man inte redan prenumererar. Kolla in Instagram, finns länkat nedanför i videobeskrivningen. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, det är jag som Pattan. Hejdå!